Föreställ dig att du är inlåst i ett rum med Sveriges främsta komiker. Som alla är beredda att göra vad som helst för att du ska börja skratta. Det finns bara en liten hake här. Du får inte skratta. Minsta fniss och du är ute. Håll dig för skratt, Harry. Sista skrattet. Okej, nu kör vi. Anders Jansson, Vanna Rosenberg, Claire Anderson, Louise Nordahl, Clara Henry Özz Nûjen, Robert Gustafsson, Sussie Eriksson, Edvin Törnblom, Anders the Duck Johansson. Mina damer och herrar, BOOM! Vad hade han 2 barn i väskan? Inte en reaktion. Ingen skrattar. Jag hatar att du har blockflöjten, för den är min nemesis. Nej! Varför måste jag ta del av detta? Du är varnad. Skärp dig. Jag skärper mig. Vad gör ni med Karin? Ankan!